Jo, vi ska prata om hur vi kan bli bättre på att göra förebyggande och tidiga insatser på välfärdsområdet. Och då både gå in på konkreta exempel från bland annat Norrköping och från sociala utfallskontraktet där. Från arbete som pågår i Stockholms läns landsting. Och sen kommer vi också prata om det initiativ vi tar på RISE kring ett Social and Health Impact Center som vi hoppas ska vara en viktig spelare för att hjälpa inte minst offentliga aktörer att bli bättre på det här med tidiga och förebyggande insatser. Alla är välkomna, men jag hoppas kanske lite extra då att det kommer politiker och beslutsfattare från kommuner och landsting, att det kommer personer från myndigheter som är inne på välfärdsområdet, för att det är vi tillsammans som har en chans här då att bli bättre på det här området.